93-åriga Gotthard Bithén bröt båda lårbenen under en promenad tillsammans med personal på ett ålderdomshem i Östersund. Men det tog två dagar innan hemmet kontaktade sjukvården och tre dagar senare avled Gotthard. Det var i torsdags förra veckan som olyckan inträffade då 93-åringen föll ur sin rullstol och slog i marken. Efter händelsen fördes han tillbaka till ålderdomshemmet men dagen efter kunde han inte komma upp ur sin säng. Och Trots att Gottard skrek av smärta när personalen försökte få honom på ben så kontaktades inte anhöriga förrän ytterligare ett dygn senare. Det var Gotthard själv som lyckades ringa sin son och berätta vad som hänt. Enligt sonen Bengt Betén sa personalen att hans pappa fått en muskelskada och inte behövde föras till sjukhus. Till slut fick Gotthard vård men på tisdagen kom beskedet om att han inte klarat sig. Nu menar Bengt Betén att hans pappa hade kunnat leva minst två, tre år till om inte olyckan hade skett. Familjen riktar nu skarp kritik mot det kommunala ålderdomshemmet. Thomas Paulson, som är sektorchef för kommunens särskilda boenden berättar att hemmet anmält händelsen. Han beklagar det som inträffat men han visar till att det är svårt att uttala sig om specifika fall. En utredning om misstänkt fördröjd diagnos har nu påbörjats.